Det känns bra faktiskt. Jag tror alla tre, vi mår bra faktiskt. Jag tror vi kommer fortsätta med det någon gång lite mer också. Det hela startade som ett projektarbete där Jalal Asaf och två klasskamrater till honom bestämde sig för att de ville anordna en fotbollsturnering för att samla in pengar till ett barnhem i Tanzania. Eftersom Jalal är ordförande i Rädda Barnens ungdomsförbund i Helsingborg så blev det ett nära samarbete med dem. Under året så har vi jobbat med barnhemmet i Tanzania. Och så var det dags för projektarbetet, så tänkte jag och Keke och Mergim, mina klasskamrater, att vi tänkte göra en fotbollsturnering och samla in pengar till den turneringen. 12 lag med 7 spelare i varje är med i turneringen och laget betalar 50 kronor per spelare för att få vara med, så det har redan blivit en del pengar. Dessutom fanns insamlingsbussar på plats och en kafeteria som sålde fika. Och pengarna gör nytta i Tanzania. De gör mycket faktiskt. Under förra året så skickade vi ihop, vi gick runt i stan med bussar och fick ihop 980 kronor tror jag. Och då fick vi ett stort tack från Josef som jobbar med barnhemmet i Tanzania. Så några 58 000 kommer att göra riktigt mycket. Om 990 kronor gör mycket så gör 8 000 mycket.